Hej. Jag ska visa min hunds halsband och sånt. Vi börjar med halsbanden. Diamanter, gult till påsk. Bra också. Stjärnor. Silvrigt. Ja, med diamanter också. Lite blommigt. Och där står det någonting. Det står Mud with love. Diamanter såklart igen. Rött. Nu ska jag lite hjärtan. Vitt. Alltså hon är ju lite nu. Så. Den här. Diamanter. Igen såklart. Ja, det var alla halsband. Nej, inte alla. Jag kan inte visa precis alla nu, men ja. Det var alla dem. Här är en västmar. Nu flex här. Och så har jag kragen som är på sig. Och så får man här. Och så ser det ut inuti. Den är samma. Och så har man pis. Den här. Med klassar. Så. Han är pyjamas. Och det är så. Det är salvat igen. Den här. Så har han till vanpis. Som har det här mönstret. Snarfingor. Den ser ut så här. Som man har på sig. Sen har jag reflexer. Den ser ut så här. Rosa. Och så sätter man den så här runt magen. Ja, den distar. Den ser ut så där. Nu har jag en klänning. Och så här. Med prickar. Och så inuti. Här är en lackad rosa. Så här. Ja. Kan man ha en till pyjamas. Så baksidan. Så en nattlampa. Jag har inte alla skarper, men några av dem i alla fall. Men här är en stringjacka. Med luva också. Så, ja. Inuti sådär. Den här har hon som en liten ficka på ryggen. Som är stor. Man kan gå vad som helst för det. Ligger den. Och så har hon skor. Som har lack på den sidan. Annars sätter man bara på den så här. Fast på fötterna innan. Ja. Bajspåsar. Och här är de andra två skorna. Så nu ligger nere tror jag. Ja. Den här. Hennes jacka. Med mössa. Lite sådär. Lite sån här kula på mössan. Ja. Det var allt. Som jag kunde visa just nu i alla fall. Så. Ja. Hejdå.